Hej, jag håller på att rensa blomkrukor som har, det har dött växterna för mig och hittar då i en växt som heter Remusatia vivipara. Jag har stavat fel här ser jag. Remusatia vivipara, inte vivapara. Och då när jag kastar jorden så ser jag att det är en knöl där nere och jag sätter mig ner och söker och googlar. Och sen hittar jag att den här har gått i någonting som heter dormity. Den här har gått alltså i någon vintervila. Och den här knölen är alltså själva växten. Så den kommer ju. Det är ju på, jag ska därför försöka sätta den här i perlit tänkte jag. Så jag blötlade lite perlit här. Titta här, jag håller på att diska upp alla döda växter som jag har kastat jorden för. Men så hittar jag denna knöl kvar i en av. Den heter också elefantöron och den heter också hitchhiking växt. Allt står ju på engelska så det är inte så lätt att förstå varför den heter hitchhiking. Men tydligen så fastnar nog föröknings några knölar i pälsar på djur och de sitter där och så förökar de sig på det viset. Så förstod jag. Men det är inte så lätt att förstå då allting står på engelska. Men det här är alltså en växt som heter elefantöron och Remusatia vivipara. Och det här är knölen som är kvar. Den får väldigt stora fina blad och rätt vad det var så dog den här för mig bara. Men jag har inte kastat jorden än och nu när jag tog upp och tänkte göra det då ser jag ju att det är en hård fin knöl inne i jorden och där kommer det på sidan här kommer det också en någonting. Så det här var ju jättekul. Alltså det intressanta var att jag betalade över 900 kronor för just den här växten och det var ett eller två blad. Men som sagt var, de går ju ner i pris och så att det är lite kul. Så jag la den lite så här i lite fukt och så tänkte jag att jag ska ta och fylla på här med jag tänkte jag ska plantera den i perlit för det har fungerat bra för mig. Men jag klarar inte av att jobba med en hand så jag pausar ett tag här. Jag har fyllt på perlit, blötlagd perlit i den här krukan nu och så tänkte jag lägga ner den här i det här då. Får se vad som händer. Det kommer ju till och med en liten bebis där bredvid. Den där som sticker ut där på sidan. Det måste ju vara en. Det här. Där måste det ju komma någon bebis. Och här kommer det ju säkert en i mitten någonting som växer. Så det kan ju bli två stammar. Alltså det här är ju experiment hela tiden. Det är ju växter som man inte känner, som inte jag känner till i alla fall. Som har kommit och man försöker sig på. Så där, då ska jag ställa in den här i mitt växtskåp och ska se om jag kan hälla över. Har den lite grann, väldigt hög fuktighet tänkte jag nu ha den i. Och förut har det ju alltid blivit bra resultat när jag har satt i perlit så här. Så jag tänkte, jag provar nu då. Och sen har jag ju fyllt på här med vatten. Här spiller jag vatten. Så går det.
Så tänkte jag sätter ner den så här i den här, i den bara så. Så får det bli så här. Får vi se vad som händer. Nu har jag dokumenterat när dagen jag gjorde det. Och sen får den stå inne i mitt växtskåp. Hög fuktighet och varmt. Det ska bli väldigt intressant. Och här håller jag på. Jag tömde alltså en död kruka. Och då hittade jag den här knölen i den. Och eftersom den var så dyr. Jag hade skrivit upp priset här. Titta, jag betalade 930 kronor för den. Och så tänkte jag. Jag försöker så här i alla fall. Får vi se vad som händer. Det blir spännande. Det var en liten kortis på några minuter här bara. Väl mött i nästa video, på återseende. Hej då.